Spring presenteras av Asics och Marathon.se. Petra träffar kompisgängen i Sveriges största löparserie. Och Anders tar reda på hemligheten bakom Maria Krakas superform. Och 80-talsikonerna hyllar maratonloppen i Stockholm med en specialskriven låt. Hej och välkomna till ännu ett avsnitt av Spring. Och idag befinner vi oss på Stockholmsstadion som invigdes för ganska precis 100 år sedan. Det stämmer, och det är mycket löparlopp som avgörs här inne. Och igår var det stora Stockholm Marathon som löparna gick i mål här inne på stadion. Och idag är det minimaraton som avgörs. Och om några veckor senare i sommar kommer jubileumsmaraton både starta och gå i mål här inne. Och minimaren idag avslutar ju en riktig löparvecka här i Stockholm. Precis, det är över 60 000 löpare som har sprungit lopp den här veckan. Mm. Det är mycket. Och jag passar på att kolla in ett av dem, Vårhuset. Vårhuset är en löparfest för tjejer som började i Stockholm och nu har spridit ut sig över Sverige. I 16 städer från Malmö i söder till Luleå i norr. Hela 130 000 tjejer deltar 2012. Men framförallt är Vårhuset kompisgängens lopp. Man samlar jobbarkompisarna eller bästa polarna, 6 i varje lag. Vi kollade in Vårhuset i Stockholm för att ta reda på vilka konstellationer som fanns på plats. Varför springer ni i Vårhuset idag? Ja, därför att det är socialt. Vi blev utmanade på en annan avdelning på Stockholms stad. Så vi var tvungna. Eller ett annat projekt. Anta utmaningen. Och anta utmaningen. Det är en kul grej också att göra saker tillsammans. Kommer ni att hålla ihop eller tror ni att det är någon som kommer att rycka? Ja, det är nog någon som rycker. Ja. Vad har ni för taktik nu då? Bara peppa varandra och komma i mål liksom. Har ni något knep sådär hur man tänker när det blir jobbigt? Alltså det är att man ska dra med varandra, att man peppar de andra. Om man säger till någon som börjar bli trött så kör vi bara. Ja. Ni kommer att springa tillsammans? Ja, vi kör på teamkänslan. Titta på TV, ni känner igen Anna Haag som går i mål där. Ja! Vad är det som händer här egentligen? Berätta. Vi har sprungit. Och varför har du en krona och lite grejer på dig? Jag ska gifta mig. Så detta är en möhippa? Ja, jag har tjov. Jag vet inte. Jag vet ju inte om det här är min möhippa. Det kan ju vara min möhippa. Men det kan ju bli någonting mer också. Det vet jag inte. Berätta vad som hände. Liksom, blev du kidnappad nu? Eller? Nej. Vi skulle bara springa och så satte de bara på mig det här. Jag tyckte att det var jätteroligt. Men jag tycker du är jättesnygg. Tack. Hur var det att springa? Det gick bra. Jag klarade mitt... Alltså det skulle vara under 30 minuter, men det blev 30 och 30 sekunder. Så jag klarade mig nästan. Sprang ni tillsammans allihop eller har ni liksom kört lite olika hastigheter? Nej, vi tänkte hänga på här, min dotter, men hon drog. Det var svårt. Så du som var snabbast här? Jag gick så himla långsamt där bak. Då frågar jag först, hur det känns? Det känns jättebra. Jag gjorde en bra tid enligt mig själv. Och sprang 5 på 30 minuter. Det är jättebra ju. Ja, jag är nöjd med det. Det är första gången jag springer ett lopp så det känns jättebra. Så nästa mål för dig? Ja, nu måste jag väl säga det. Ja, men det är att springa halvmaran då i september. Då säger vi det. Mm, då säger vi det. Nu har jag lovat det här. Och du hade? Midnattsloppet. Tjurhuset låter också väldigt kul. Här i dyngan och ja. Hoppas ni får en bra picknick. Det smakade bra, tror jag, eller? Det var jättegott. Verkligen, det behövdes. Toppen! Ha det bra! Hej från Hanvikens skola!
Dragon. Liksom Kristin Bergqvist från Carnegie. Ja, det ser ut att vara en härlig dag och riktigt bra stämning där ute på Våset. Absolut, det var ju en riktig löparfest, verkligen. Ja, det är kul också att det är totalt 132 000 löpare som springer den här löparserien. Det är väldigt många. Okay. Och en som har tränat och tävlat mycket på just det här stadions bana är ju Maria Kraka. Precis, och nu har hon bytt banan mot vanliga joggingspåret hemma och jag har fått vara med på ett av Maria Krakas vardagspass. I veckans pass idag så ska jag träna med en svensk och nordisk rekordhållare på 800 och 1500 meters löpning inomhus. Jag har sett henne i tv-reklamen för löparskor där man ser att hon verkligen är i form, så jag är lite nervös, men det ska förhoppningsvis gå bra. Jag ska få köra med Maria Kraka för mig på ett av hennes pass som hon kör i sin vardag. Ja, hallå. Maria. Tjena, Anders! Ja, det här är medlöpare idag, eller? Alex, ja. Alex, okay. Jag springer alltid med Alex nu mer. Alltid med Alex? Ja. Så passet idag, det blir tillsammans med Alex? Det blir tillsammans med Alex, så att det blir distans. Men det är distanslöpning med hund? Med hund. Kör du inga andra pass nu längre? Väldigt, väldigt sällan. Mest på grund av tidsbrist, liksom. Jag försöker alltid vara effektiv och då blir det att jag ska springa med hunden eftersom jag motionerar honom samtidigt då. Och hur många pass i veckan blir det med Alex? Mellan 3 och 5. Mellan 3 och 5? Ja. Och är det samma runda alltid eller kör du någon variation? Nej, det är lite olika. Så att antingen är det skogen eller också är det på gångvägarna och sådär. Så att det är lite blandat. Men, och distanslöpning? Ja, ibland kan jag ju få för mig att köra typ lite intervaller, men då blir det mer som fartleksaktigt. Och det hänger Alex med på då? Det är inga problem för Alex att hänga med. Nej. Men du har släppt all annan löpning, så jag vet att tidigare har kört ibland backlöpning och intervall. Ja, alltså jag kan ju få något ryck någon gång sådär, liksom att gå ut och köra någonting. Men generellt sett så har jag faktiskt släppt allt vad gäller tävlingslöpning. Men du håller ju formen oerhört bra. Ja, nej men alltså jag håller ju på med hästar så mycket. Så att jag är ju ute där 4-5 timmar varje dag. Okay. Och det blir ju så här, det blir lågintensiv. Man går och bär vatten och håller på liksom. Men man håller i alla fall igång 4-5 timmar varje dag. Och så plus då springa med honom. Det är lite så här... Så att det blir ju väldigt, alltså jag rör ju väldigt mycket på mig. Men inte på tävlingssätt längre. Ja, vi kör väl igång. Ja. Du får visa vägen. Jag får visa vägen, ja. Då springer vi hitåt. Nu ska vi springa med Alex. Vad tänker man på när man ska springa med hund? Ja, det beror väl på hur väluppfostrad hunden är. I början när vi fick honom, då var han ganska ouppfostrad. Så att då gällde det mer liksom att bara se till att man inte flög som en vante efter honom. Han är ganska stor. Han är ganska stor, väger 73 kilo. Så att, ja, han väger ju nästan 20 kilo mer än vad jag gör. Men distansfarten då? Tänker du på någon ansträngningsgrad eller är det Alex som styr hur snabbt? Nej, det är alltså, han kan ju springa hur fort som helst naturligtvis. Så att det är nog min ansträngningsgrad som sätter P för... hur fort vi springer. Och hur brukar du vilja ha din ansträngningsgrad? Vad tycker du är? Om jag är ute och springer för att motionera honom och motionera mig själv, då ligger jag liksom på lite drygt 5 minuters fart. Så syftet med det här passet, och vad är det för dig? Syftet med det här passet, det är dels att han ska få motionera. Han ska få sin dagliga motion. Vi brukar försöka springa när jag springer, att jag springer en mil med honom. Och sen så är det naturligtvis att jag själv också då ska få min motion. Alltså mitt syfte med att springa idag, det är ju liksom att hålla mig i något sån här, alltså vid fysisk hälsa. Man tänker, nu kör du löpträning med Alex. Kör du någon annan träning då förutom den allmän träning du får i stallet? Ja, jag tycker man kommer ganska långt på armhävningar, sit-ups och utfallsteg. Och det kör du
I perioder. I perioder. Ja, det går i vågor, men det är väl så för de flesta. När man inte har det där tvånget att man har ett fast mål att prestera. När du var elitaktiv då, om jag ser tillbaka på den tiden, du hade fokus på att prestera. Hade du något favoritpass och något hatpass? Alltså favoritpassen var ju hatpass också. Man hatade dem innan, man älskade dem efteråt. Okej, skulle jag välja ut något banpass som jag verkligen gillade så gillade jag nog att köra. 8x200, alltså fort men mentalt inte speciellt ansträngande. Om jag skulle välja ut sådana pass som jag hatade så var det ju liksom 3 eller 4x1000. De långa grejerna var. Långa men ändå sådana som skulle vara liksom i högt tempo. Om man har kommit över nybörjarstadiet som löpare, man är mer fortsättningslöpare, man vill utvecklas. Om man då ska välja ut, förutom då distanspass som vi kör med Alex idag, ett effektivt pass för att utvecklas som löpare, vilket skulle du välja? Jag skulle nog säga att alltså, det beror ju på lite grann vilken typ av löpare man är och vad man har för mål. Jag tror att man måste ju alltid utgå ifrån vad det är för någonting som man vill uppnå. Men jag tycker ju att alla former av intervaller är ju bra. Och sen så tycker jag att man bör variera intervaller ganska mycket. Jag tycker att man bör springa exempelvis 3 kilometers intervaller. 3x3 kilometer eller 3 kilometer, 2 kilometer, 1 kilometer. Det tycker jag är jättebra. Men jag tycker inte heller att man får glömma bort att köra lite kortare som 3-400-ringar kanske. Backe 200 meters intervaller. Sen så tycker jag ju att man även som vanlig motionär har en stor behållning av att variera tempo. Och det är både på alltså i lugn distansfartstempo, men jag tror att även sprint eller att springa fortare är ju en oerhört bra träning bara för att träna upp alltså allmänstyrkan. Jag tycker att variera tempo är det absolut viktigaste och det ska man göra i så stor utsträckning som man kan. Då tror jag att man utvecklas mest och blir den mest kompletta löparen som man kan bli. Ett träningstips då, kan det vara att skaffa hund? Absolut, absolut. Men man ska ju inte skaffa hund för att träna. Men du hade inte tränat så här mycket om du inte hade haft löpning? Nej, det hade jag inte gjort. Ja, det såg ju riktigt kul ut det där, men jag undrar, vad tycker Maria om att träna på det sättet hon gör idag? Vad var det för fart ni höll? Vi höll ju runt 5 minuters fart när vi sprang och hon kände väl att det var det hon gillade nu. Liksom. Så att, hon har varit på väldigt hög nivå under många år och nött intervall och kört det här tuffa och känner väl liksom att hon inte har det behovet längre. Och det, onekligen går det att hålla igång på de här 5 milpassen eller 3-5 milpass i veckan. Det blir ganska mycket ändå på en vecka liksom. Ja, och ändå ganska bra fart. Så. Men Alex då, eran polare, hur var det att ha med hunden där på turen? Ja, det blev ju lite onaturligt när vi sprang nu det här passet för att hunden ville ju leka lite med mig för jag var ny till skott så att normalt sett springer vi med hunden själv och då berättar Maria att man måste ha disciplin på hunden för att kunna ha en bra löpning så det gäller ju att lära hunden springa på ett bra sätt. Ja, då är det dags för vår tävling på steget. Jajamän, stämmer bra det. Och den här gången så söker vi en plats. Vart är vi på väg? Söker en plats. Vi börjar där han slutade. Och är på väg till hans hem. Hans gömställe. För under hans livstid var det inte många som kände till vad denne, en av världens mest kända svenskar, hade sitt hem. Tack vare norskt ingripande så räddades såväl hus och hem till eftervärlden och i öns nedlagda skola ska det med regionens och EUs stöd bli ett center. Varje år i slutet av sommaren ordnas ett lopp på ön längs en på sätt och vis Oscarsbelönad karg strandväg. Det var vårt slutmål som man räknade som sitt hem och i den oansenliga stugan skapades så många mästerverk. Rätt svar mejlar du till spring@marathon.se.
Du kan vinna ett par löparskor som du får prova ut hos löplabbet. Jag tänkte vi skulle visa tre smarta alternativ på skosnörning. Vi kan börja med ett som är för de som har lite problem med att bli lite tajt i tårna. Speciellt vid stortån. Då trär man i som vanligt början, men man tar den ena delen lite kortare. För över ända upp så att det blir som en diagonalt över hela. Den andra längre delen börjar man snöra från ena sidan till den andra. Så här. Så. Och sen fortsätter man samma sak runt. Så. Hela tiden till den närmaste på andra sidan. Så. Klart snart här. Fick vi kanske lite kort på den här sidan. Men då när man tajtar till så drar man upp så att det blir lite mer volym. Framförallt vid stortån då. Sen om man ska dra till den här delen då får man helt enkelt dra åt så här. Så, då kan man känna att det blir lite mer plats och lite mer volym. Och så gör vi en dubbelknut. Sådär. Då tänkte jag visa en variant på snörning där vi inte korsar snörerna över vristen. Om man har lite hög vrist och lätt får ont, kanske drar åt för hårt och det stasar över vristen, då är det smart att göra så här. Vi börjar med banden utifrån och in och sen kommer vi köra på samma sida. Vi kommer aldrig korsa bandet över, så vi börjar på den här sidan och så kör vi över så. Så blir det ett rakt band över och så tar vi varannan. Så, och så korsar vi. Och sen på slutet kör vi på samma sida, så. Börjar vi på den andra sidan, då tar vi den som är direkt här. Och rakt över. Så det kommer inte bli så hårt tryck här. Det känns ganska behagligt. Den sitter ändå bra. Så där. Och sen har vi sista kvar här. Så, och sen den sista drar man en vanlig knut. Sådär. Lätt och fint. Jag tänkte vi skulle visa ett smart sätt att få bättre hälgrepp. Många har ju lite problem att det chippar lite i hälen. Då har vi framförallt, vi kör snör som vanligt, men på slutet istället för att snöra rakt över så gör vi en loop. På den sidan och likadant på den här sidan. Så vi får en liten ögla där. Sen korsar vi som vanligt över. Så det blir som en litet spänne här. Så. Och så får man dra till lite. Det blir nästan som ett, jag brukar säga, pumpspänne. Då får du otroligt bra drag i hälen och man får dra åt lagom hårt. Sen brukar jag köra en vanlig dubbelknut. Så där. Man känner det sitter på ett helt annat sätt. Väldigt effektivt. Ja, det är ju 100 år sedan som stadion invigdes. Precis, och det innebär att man firade väldigt mycket i år. Det har till exempel kommit en maratonbok som hyllar 100-års maratoncykeln och även mycket happenings här på stadion just för att fira 100 år. Mm. Och sen har ju faktiskt 80-talsikonerna Adelsohn och Falk skrivit en speciallåt för att hylla Stockholm Marathon som både du och jag sprang igår. Och ja. Det var ju ett lopp som går till historien som... Det kallaste någonsin. Det var, det sa de, juni månad. Har inte varit så kallt sedan 1928. Och jag kände av det. Stumnade, blev väldigt kall. Men maran är maran, man vill komma runt. Och du satte personbästa. Ja, jag vet inte vad som hände riktigt, men jag tror att vi som har lite mer underhudsfett på kroppen klarade kanske det här hårda vädret lite bättre. Så att jag kom in på 5 minuters pass faktiskt. Så du tar in på mig? Du var en timme efter nu. Ja, jag tror att du kommer att dra ifrån i nästa lopp om du får ha lite trevligare väderlek. Streets of Stockholm. Run, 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 run.
direction across the land from where the legend flies. But most of all I love the streets of Stockholm, so beautiful, so friendly and alive. I love just every meter here in Stockholm. Precis, mycket stadionkänsla. Mm. Och ännu mer stadionkänsla kommer det att bli nästa månad. Precis, då ska vi båda springa jubileumsmaran. Mm. Och jag hoppas du inte knappar in på mitt personbästa. Nej, det kommer att gå jättebra för dig, det känner jag på mig. Vi får se. Men det är väl bara att tacka för oss och vi ses snart igen. Hej. Hej då. Får jag fråga hur det kändes? Bra. Kändes det bra? Okej, jag vet. Var det roligt? Ja. Sprang du fort eller hur la du upp loppet? Jag jobbade ibland och jag gick. Ja, så jag kunde vila. Det känns som att du har tagit i ordentligt. Är det skönt att komma i mål? Men hur var det då? Ja, jag fick lite hål. Men det brukar jag också få när jag springer, men det betyder bara att man tar i ordentligt. Har du tränat mycket inför det här loppet? Ja, några veckor. Några veckor? Hur la du upp loppet? Gick det fort i början eller kom du på slutet? Jag körde lite zigzag. Jag springer 15 gånger i ett år. Oj, det är mycket mer än vad jag gör. Jag vet. Ja. Du är jätteduktig. Härligt jobbat killar. Stort grattis. Ja, då har du, eller var det jag? Det är jag va? ja. Fan. Spring presenteras av Asics och maraton.se.